Yes. Har vi gjort det förut? Är vi live redan? Det har jag ingen aning om. Hej, det här är Rickard Gatarski. Jag har ju en blogg och går man in på den så kan man ju se att det har inte hänt speciellt mycket senaste månaden. Sista var den 11 december. Men jag har tänkt blogga mycket, men det har inte blivit av. En av de saker som jag tänkt skriva om som jag kom på istället, jag gör så här, jag gör en video om det. Det är boken Jävla skitsystem som släpptes, lanserades för ett år och två dagar sedan. Och jag var på lanseringen då och det fanns böcker där och man kunde köpa dem efteråt. Men jag tänkte jag ska inte ha den på pappersformat, jag vill läsa den som e-bok. Jag frågade Jonas då, författaren där på release party på InUse, om man hade den som e-bok och den var inte riktigt klar. Så jag skyllde på den. Jag har inte läst boken. Hade inte läst boken. Men sen för några veckor sedan så träffade jag Jonas. Vi åt lunch och pratade om lite andra saker. Och då sa han, ikväll ska jag lägga släppa den som e-bok. Kul, sa jag. Och på kvällen när det kom ett mejl att nu var den släppt, så kände jag mig förpliktigad att gå in och köpa boken. På det förlaget som man har gett ut den på. Jonas har ju agerat publicist här också själv. Så att jag har helt enkelt läst boken här i min mobiltelefon. Sådär ser den ut där. Men vad jag tänkte göra nu när jag visar bläddraren är att läsa den på plattan här, Android-plattan istället. Där har vi den. Och prata lite. Men vad jag också gjorde då när jag läste den här i mobiltelefonen, vilket var ett nöje att läsa. En sak som ni kommer märka det här och diskutera sen, det var att jag använde ljudinspelaren som finns här. Det finns en möjlighet att spela in ljud. Så att jag gjorde 12 ljudinspelningar. Jag tänkte spela upp dem och kommentera dem lite kring varandra. Kanske tar en kvart, 20 minuter eller någonting sånt, skulle jag gissa. Det tog 20 minuter förra gången när vi gjorde det här. Men då missade vi lite med ljudet. Så nu kör vi ett omtag, väl repeterat. Första ljudkommentaren på julafton. 43 sekunder långt. Varsågod. Undrar om inte Jonas är en neoludit i alla fall. Alltså, ganska vanlig uppfattning om neoluditerna är att de förstör den nya tekniken för att de inte gillar den nya tekniken. Men även om man läser Wikipedia-referenserna så kan man se att det var snarast att de inte gillade de nya hemska levnadsförhållanden som uppstod. Ja, det är värt en koll. Jag tycker inte om det där att man rider på en missuppfattning av vad luditerna egentligen gjorde. Det var ganska synd om dem och de påminner mycket om dagens datoranvändare faktiskt. Ja, det var den första noteringen. Jag bara passar på här att ta tillfället i akt att luditerna där under industrialismen i England var teknikhatare. Jag har läst på lite, jag tror att det är fel. Det finns många andra som pekar på andra orsaker. Framförallt var det här att det här var då fårfarmare kan man säga, vars liv förstördes inte av den tekniska utvecklingen direkt utan av de här fabriksägarna som kom in och högg ner deras skogar för att få ved till ångmaskinerna som sen drev vävstolarna och så satte de här fårfarmarnas barn i arbete för de var mycket billigare. Alltså de fick ett mycket sämre liv, fårfarmarna, utan att ha en chans att göra någonting åt det. Så det var inte teknikhat. De hade nog gärna kört vävstora själva om de hade haft kontroll över makten. Jonas i boken påpekar att han är ingen teknikhatare och det kan jag verkligen hålla med om. Kommentar 2, fortfarande julafton, 10 sekunder. I kapitel 2 när jag klickar på första referensen där så kommer jag inte tillbaka när jag klickar på referensen igen utan jag kommer någon helt annanstans i boken. Då ska vi se här om vi kan demonstrera det där att om man har en referens här nu som vi har på den här sidan och om jag klickar på den där referens 9, jaha, det var något fel. Säg att jag klickar på referens 9 där så kommer jag hit till en referensförteckning. Och nu då teoretiskt, jag vill tillbaka till texten så jag ska klicka på 9 igen. Ja, det gjorde jag inte. Men då kommer jag liksom inte tillbaks till där jag var. Nu gör jag det tydligen här, men det gjorde jag inte. Det hände inte när jag läste i min mobiltelefon på några referenser. Jag orkar inte pröva alla. Det var lite irriterande.
Kommentar 3. Jag har nu hunnit till sidan 18 och jag tycker det är intressant, tänkvärt och spännande. Så det är riktigt roligt att läsa. Ja, jag plussar lite där att det var kul att läsa. Det var faktiskt roligt att läsa hela boken. Det var inte så att jag lärde mig något direkt nytt om användbarhet. För det är en del av min profession så att säga. Jag är rätt påläst på forskning och erfarenheter och allt möjligt och så vidare. Men det var många spännande nya praktikfall, svenska praktikfall. Och framförallt Jonas tankegångar kring det hela som jag tänker återkomma. Som gjorde en otroligt läsvärd även för mig som tyckte att det här kunde jag, hade jag bra pejl på. Har jag tagit 3? Nej, det har jag inte. Ja, det har jag. Det är kommentar 4 nu. Fortfarande julafton. En halv minut. Jag läser på min mobiltelefon. Och då, när jag pratar med telefonen. Och då så, när jag på sidan 19 tror jag det stod i telefonen då. Så när jag klickar på referens 1, då hamnar jag på sidan 23. Men när jag klickar på referens 1 igen, då backar den sida till 23 som har samma sidnummer alltså. När egentligen ska jag bak till sidan 19. Och sen en del sidor heter 19 och en del heter 1920. Så det är ingen ordning på det med sidnumreringen. Ja, så just nu tycker jag med e-böcker. Att läsa den rätt upp och ner, det är trevligt som 17 bekvämt. Men det här när man börjar referera till sidnummer. Vilket jag gjorde inom boken. I den här formatet då så att säga var besvärligt, för att inte prata om när man nu ska diskutera med någon annan som kanske får andra sidnummer. Och Jonas berättade för mig att när han förlade den här på e-boksformat så var det lite jobbigt liksom att styla upp den så att den skulle funka i e-boksformat. Ingen hit. Kommentar nummer 5. Det som min mobbe då är sidan 30 så står det man till exempel kan inleds ett stycke med. Det borde vara man kan till exempel. Jag fastnade lite där innan jag fattade vad det stod. Ja, det var väl bara det att jag passade på här och hjälpa honom till nästa upplaga. För det lär sig, eller upplaga, det är en sån här print on demand. Men på något sätt så var det väl en upplaga. Men det var någon liten felskrivning där som jag tyckte han kunde fixa. Kommentar 5 tog jag nyss, tror jag. 6 är det väl nu, va? På sidan 33, omskrivningen av Ciscos IP-telefonisystem är lysande. Tack. Om det nu även är sidan 33 i plattan här så ska jag ta och... Ja, men jag läser inte upp den. Den är ganska lång. Om vi tar en större bild längst ner till vänster där så är det med fet stil 2 stycken. Stycken där han har deras original och så skriver han om det var egentligen meningen. Han gör så här flera gånger. Det är oerhört roligt att läsa de där luringarna från leverantörerna skulle man kunna kalla det. Dräller av sådana i boken. Köp den och läs den för bara de gör det kul att läsa boken. 7:e kommentaren. Nu är det juldagen. Märker också nu när jag läser, jag har glömt vilken sida det var, i Aldico att den klipper bilderna som jag läser telefonen våg horisontellt så är ofta höger delen av bild och borta. Vilket jag ser om jag drar ner telefonen och läser horisontellt. Så bred bild en sida i taget. Så är det. Nu ska jag se om jag hittar. Där är en sån där under den så kallade, eller det man skulle kunna kalla för generalrepetitionen här då, så fick jag inte fram något exempel, så jag ska se om jag kan fixa det nu. 53, 54 där, ja precis. Om vi tittar nu på plattan här till att börja med så ser vi då ett fint uppslag med en illustration där till höger. Motsvarande sida på mobiltelefonen ser ut så här. Vi har inte kopplat in den utan gjorde så här då. Det här är då vänster uppslag och så bläddrar jag fram till höger uppslag. Och som ni ser där, om vi jämför nu med hur det ser ut i e-boks i plattvarianten, så saknas den högra delen av illustrationen. Och det skulle man ju kunna tro. Man bläddrar till nästa sida där så får man... Oj, ja, nu kommer jag åt helt fel där.
Om man bläddrar till nästa sida att man får se den där, men det är inte det. Den är helt enkelt bortklippt. Klart irriterande. Kommentar 88. Nu är det annan dag jul. 45 sekunder. Jag är på sidan 100-203 nu tror jag det var. Kan titta det samtidigt som jag spelar in här. Testa det. Just det, sidan 100-203 är jag på. Hur smart var det där att min dotter ringde alltihopa. Vi kör om den där. Och nu säger du varför du motiverar. För inledningsvis i boken så säger jag att den här skriven för dig som använder IT-system. Och jag har inte riktigt fattat poäng med det liksom. Varför då? För inte alla. Men nu här förklarar jag varför. Och jag tycker det är ett fantastiskt... bra angreppssätt, insiktsfullt, välmotiverat. Synd, tror jag. Synd att jag inte visste det redan från början. Jonas har ju deklarerat att den här boken är skriven för IT-användare. Och jag har liksom tyckt att vadå, en sån här bok är väl intressant även för IT-utvecklare. Men en av Jonas poänger som jag uppfattar i alla fall, det är att det är inte IT-användarna är fel på. Det är systemen det är fel på. Och det där är så många IT-användare som tror att det är fel på dem. Så huvuduppgiften i boken det är att förklara för IT-användare att det inte är det fel på. Det är systemen det är fel på. Och det är fel på dem därför det här, därför det här, därför det här. Och det är en oerhörd välgärning. Men det förklarar inte han, vad jag kan minnas i alla fall, från sidan 102-103 där någonstans. Så jag tyckte att det kunde kommit in tidigare. Kan hända att jag läste fel från början. Men det var en reflektion som jag hade när jag läste boken. Nästa kommentar, om ni undrar över avbrottet nyss där i kommentaren, så jag kör ju live här i mobiltelefonen och min dotter ringde precis. Jag tror att vi är på kommentar 9 nu, eller så har vi kört den. Sidan 133 där när du gör analogin med middagsbjudning, man bjuder in en femte gäst och söker relationerna, det repeterar du. Först innan figuren så kom figuren och sen tar precis samma grejen när figuren kommer. Ups, ja, det var där före detta universitetslektorn Rickard Gatarski där som typ hittade en onödig repetition, passa på att påpeka det. Sorry. Gör som du vill. 10. Ja, det här, jag är på sidan 136 nu, men du har gjort liknande grejer förut. Jag gillar verkligen det här. Du skriver fritt i minnet nu, så skriver du någonting. Leverantörerna framhåller ofta de ekonomiska fördelarna med att köpa så många funktioner som möjligt. Och sen är det en parentes. För då får de så stor del av kakan som möjligt själva, leverantörerna. Eller hur det står. Men just det där att du tolkar om det i vad det förmodligen är oftast tyvärr dess riktiga, sanna drivkraften och mindre själva säljargumentet. Det är ett snyggt grepp. Jag gillar det. Ja. Det är väl, som sagt var, bara det är väl värt, gör det väl värt att läsa boken. Kommentar 11, näst sista, fortfarande annan dag jul, ja, en minut lång. Ja, mot slutet där, appendixkapitlet, eller vad det nu kallas. Det sorgliga med det är att nu är det ytterligare en grej då som användarna ska göra. Användarna som alltså inte har tid att sköta sitt jobb, för de ska hålla med om ett administrativt system. De ska nu liksom administrera det administrativa systemet eller utveckla eller skapa förändring eller vara med i den processen. Och jag vet inte om det är en bra grej. Jag köper fullt ut att det här är en fantastisk bok som hjälper användarna att förstå att det inte är dem det är fel på. Men det känns fel att ge dem rådet att själva börja fundera på hur systemutvecklingen ska gå till på deras jobb. Och det är bättre med en revolution eller generalstrejk, framförallt focka dem. Ansvariga som inte hade någon ansvar när systemen infördes, för de jobbar säkert kvar och har höjt sin lön sedan dess. Ja, det är det här med vad användarna kan göra nu. Där Jonas förslag är att användarna ska liksom hjälpa sin organisation att ändra IT-systemen. Att användarna ska ta initiativet. Jag är inte riktigt med på det här, men jag ser fram emot att diskutera det med Jonas framöver. Hur 17 det där ska vara. Men jag tycker att det är en onödig uppgift för användarna.
Så gärna diskutera mer boken med dig som tittar på det här och med Jonas som har skrivit den och kanske flera ser fram emot. Sista kommentaren, nummer 12, den 7 januari 2012. Den är lite längre, en minut 45 sekunder, men väl värd att lyssna på. Ja, det här är då en fältanteckning av Rickard Gatarski lördagen den 7 januari 2012. Det som eventuellt hör och pålar lite i bakgrunden här, det är Motala ström i Norrköping. Vi har precis varit på Pappa Grappa, en fantastiskt trevlig liten italiensk krog här. Och där har de i sitt bordsreserveringssystem en skärm, en datorskärm. Där kyparen när vi kom och anmälde oss sa välkommen, och sen tog han fram, som jag trodde först var någon slags modern elektronisk penna, men det var det inte, utan det var en vanlig touchpenna, eller touchpenna så säger jag, tuschpenna. Och med den så skrev han, eller gjorde lite streck över vårat bord, för det var som en liten karta över restaurangen på skärmen, för att markera att vi hade kommit. Och då sa jag till kyparen, att, eller han omästaren där, att det där var intressant. Och då sa han, ja du vet, han pratade lite amerikanska så här brytning, han sa, du vet, de som gör sådana här system, de har ju, ja du vet, ja, man får inte göra som man vill. Alltså det går i för sig, men det är minst 4 klickningar bort liksom, och då är det lättare att göra så här. För man kan inte markera direkt när gästerna kommer eller om de väntar på baren. Och, ja, det är mycket nu, men det här fungerar bra i alla fall. Så det var fältanteckningen det. Och därmed slutar jag min avrapportering av jävla skitsystem och ser fram emot ett bloody shit system. Tack och hej! Och det där sista var ett förslag till engelsk titel på den engelska, eller titel på engelska, på titel på en engelsk upplaga av boken. Jag skickade en tweet samma kväll den 7 januari som lyder så här: Out story hunting for at Jonas Blindhen, som är Jonas Söderströms, författarens Twitter-handle, and his bloody shit system. Tell you later, det är vad jag gör nu. Jag talar om nu för er vad jag menar. Enjoy the evidence. Och sen hade jag tagit en kort på det här jävla skitsystemet. Eller kyparen tyckte ju bokningssystemet var okej, men det var ju lite små grejer som det här då, att när han ville markera att vi som gäster hade anlänt, så fanns det ingen bra funktion för det systemet. Jag tror han sa 7 knapptryckningar bort, så att han har helt enkelt en whiteboardpenna där som han ritar på, som ni ser, han ritar på skärmen, så blir han av med det. Det var det hela. Om ni inte har fattat det redan, så rekommenderar jag alla att läsa boken Jävla skitsystem. Det finns gott om skitsystem där ute. Ni som läser min blogg vet om att ett sånt skitsystem, det är så kallade Stockholms skolweb, som är ett katastrofsystem. Återigen, det är inte användaren där fel på, det är de som har utvecklat systemet, eller rättare sagt de som sitter i ledningen bakom de som har utvecklat systemen, som är ansvariga och borde ha försvunnit för länge sedan. Men det vore jättekul att prata mer om skitsystem och boken med Jonas och med dig. Det går ju att kommentera här eller skicka in en videokommentar eller hör av dig på ett eller annat sätt. Tack för att du tittade. Ha det gott. Hej.